Nu märker vi att hösten närmar sig mer och mer. Det börjar bli mörkare ute och denna veckan har det ju både regnat och stormat. Men mitt i denna tid på kyrkoåret så kommer höstens påskdag som en glädjesmash med glada salmer, ett fantastiskt budskap och mycket jubel. Det är den 16:e söndagen efter trefaldighet med temat döden och livet. Vi börjar med att be tillsammans. Evige Gud, du som har liv och död i dina händer, bevara oss i tron på Jesus seger över döden, så att vi når fram till det eviga livet. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ja, vi har kommit till den 16:e söndagen efter trefaldighet. Denna söndag då vi mitt i mörkret får se livets ljus. Vi får i evangeliet möta Jesu vänner Maria, Marta och Lazarus. Lazarus är väldigt svårt sjuk som man kallar på Jesus. Men när Jesus hinner fram har Lazarus redan hunnit vara död i 4 dagar. Systrarna är i sorg. Jesus är ledsen. Vännerna är ledsna. Det är helt enkelt väldigt sorgligt. Men vad händer när Jesus kommer? Jesus går fram till graven och det är ju en sån här stengrav. Man får rulla ifrån stenen som ligger framför. Och det gör man. Och Jesus säger, Lazarus, kom ut. Och det sker. Lazarus kommer ut ur graven med linnebindlande hängande runt sig. Även om Jesus kan uppväcka döda. Du kan se några sådana exempel just i texterna kring den 16:e söndagen efter trefaldighet. Så var det kanske ändå inte framförallt för att ge livet tillbaka, utan för att visa att ingenting är omöjligt för Gud. Inte heller i våra liv. Döden är inte slutet på något, utan början på det eviga livet. Vad säger detta till dig och mig idag? Och där vi står i våra liv? Säger han att kom ut ur ditt instängda liv, där det ibland kan kännas faktiskt ganska dött och kallt. Säger han till mig att jag ska våga ta tag i mina drömmar och leva fullt ut i mitt liv? Har jag kanske tappat bort mig själv på vägen? Klarar jag inte att leva upp till alla krav och förväntningar på mig? Du vet var du står just nu i livet. Hur ska jag fylla mitt liv med liv igen? Vem kan ge oss livet tillbaka? Ja, Jesus. Någon som alltid finns med mig. Som vet hur det är att vara människa och vad det innebär. Som älskar mig förutsättningslöst. En kärlek som jag kan ge vidare till människor runt omkring mig. Nu går vi tillsammans från död till liv med vår vän Jesus. Vågar vi? Jag ska läsa psalm 153. Kanske är det en av dem som vi sjunger imorgon i någon av våra kyrkor. Livet vann, dess namn är Jesus. Han var död, men se, han lever. Dödens portar öppnar han, nyckeln ligger i hans hand. Vad är murar, vad är gravar? Han är med oss alla dagar. En är Herren, en är tron, ett är brödet på hans bord. Brödet bryts och vinet delas. För att världen ska få leva. Öppna där Guds förråd. Källan flödar som var dold. Jesus dog. Då dog vi alla. Till att utge oss för andra. Jesus uppstod.
också vi uppstår då till evigt liv. Halleluja! Välkomna till våra kyrkor imorgon. I Fjärås är det högmässa 10:00 och i Förlanda är det gudstjänst 10:00. Dessutom är det kyrkoval. Välkomna att rösta. Vi avslutar denna hälsomålsbön i glädjens tecken denna höstens påskdag. För Jesus har uppstått. Hurra! Tack, Herre.